Manchester folk kan gå upp på bänken. Kemi Johansson upp i alla tids mål. Ett av dem har rullat av en person! Han lägger av alla sida. Två omgångar. Han kommer upp i alternativet och kommer... Åh, vilken rullning! Vilken rullning han gör där borta! Christian Olsson helt på eget bevåg. Ledningen går upp i alternativet, lurar Jennefors lite, Jennefors uppe i vallen och touchar i lite. Och det är, åh, så rullar hon i ledning! Hon rullar i ledning, gör två varv där borta Olsson. Aj, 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 aj. Kommer ner på hjulen i alla fall och hela bakaxelpaketet lossnade ordentligt på den stackars Citran och så vill vi ha ut i rödflaggen. I rödflaggar hitet. Thank you.
Niklas Nilsson från Tolstan lägger upp till en igen. Händer upp den gröna lampan. Det går absolut inte att nära sig det här systemet. En nosplant här på Pjärus ifrån MK. Ja, han kommer igång igen. Petar i ettans växel. Stenhård kamp på tredje platsen, Vigren går i vallen och så slapp. Oh, där har vi en rund tårta. Svår tid på startplattan när vi släpper över på startplattan. Det är bra start på just en bergsrå. Det kommer de lite jämt i mitten och så med rust i kajnet. Så kommer vi runt i kajnet till och med göra en liten rullresa med sin lilla gröna sol där borta.
Sverige 2. Forsberg är riktigt upp och hugger och till och med sannolikt från Mattias Eriksson upp i alternativsport. De går sidan vid sidan över alternativet. Roger Forsberg från Örkortsvik går upp från andra plats. Toppkörning från Roger Forsberg som gör en ordentlig rullning efter detta. Roger Forsberg från Örkortsvik gör en riktig fotresa. Stefan Avell. Hon har gjort en tredje omgång. En genomsnitt med första 4 poäng. Åh, så mycket. Testa ihop den andra omgången. Om Göransson springer ner före Mattias Eriksson, Eriksson har 3 poäng, behöver hitseger. Göransson har 4 och så rullar Rickard Olsson! Rickard Olsson rullar V4 gurkan! Det är 2.40. Det är 2.40.
Ett antal varv och framruta allt i sköte från Linus Vass. Filip Jonsson från Hedemora går till täten före Estelle Rosendahl. Som får årsrunda. Lite som spets i täten. Börsar ut på det sista året i ledningen med valt att hinspåret tar. Gör Max som jobbet kommer ner och Kosson gör Krugge Persson en riktig resa för sig själv. Lars-Göran Persson. Vi släpper väg från starten. Det är Ringdahl. Det är Linus Reel och det är Emil Jottare från Falun. Och på drott. Jag ställde del var vårt med sin Volvo 480. Larsson och hans Micke, han har faktiskt takräcken på, fast det står bara takräcken, men ändå. Och så rullar han upp i alternativet, helt på egen hand, Mr. Cowboy, vad gör du?
Nian är redan för. Thank you.
fått att han är blåstart i mitten på 660 halv på Sandsell och sen så kör det ihop ordentligt och förbi Robin. I'm going to go to the hospital.
Meter han bakom. Nu kommer in
mot målkurvan. Ska Häggman kunna göra en sista attack om den där första platsen, eller ska det bli Christer Johansson? Det ser ut att bli Christer Svarten Johansson ifrån Bastena som tar hem en hit-seger. Jajamän, visst blir det så. För Gary Häggman in på andra platsen. Under Saben och vräker upp. Dennis Jansson gör en liten 200 upp i attraktivspår. Och så lägger Jonathan Kolberg runt till 900. Han lägger runt duktigt också Jonathan Kolberg. En riktig resa bjuder han på. Jonathan Kolberg ifrån Västerås. Thank you.
Det är alternativet. Att går ner på tredje platsen där Arne Vasilsson. Anderberg försöker att ta sig förbi men van. Ja, istället så är det Anderberg som tappar på det där och blir liggande på taket. Ja, så kan det gå när han börjar gapa efter för mycket. Dansken som har ryckt iväg framme i ledningen.
dundertabbe upp i alternativspåret. Lägger hela 9000 mot gruskanten och tappar den otroligt i en stor del av luckan. Och så rullar han ner från alternativspåret. Viktor Resare gör en ordentlig luftfärd med ett styck 9000 ut från alternativspåret. Här har vi drönarna på en sänd som vi har en blått av farten ner på ytterspåret. Kan de komma upp där? Kan de omvänder här precis vid huvudposteringen här. Jag kan inte nå.
kliver och bra magia dessutom. Jack är som en platsen till Petter. Andra västlöpputina kommer upp och så rullar Mats Myrberg. Mats Myran Myrberg gör en riktig resa med 99. Lille Myran rullar i första svängen. Björn liggande snabbt fram oss är Mats Myrberg. Att det var någon större fara för Johan Sandov ifrån Umeå, men rutan far ur där och får kasta in handduken snabbt ut. Han vill ha lite varma applåder här också efter rullningen. Nikola är den första som går upp på maraton. Nikola kommer ner på en tredje plats även om han attackerar och pissar lite. Och så har vi en rullning! Aj, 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 Michel Andersson gör det rejält varm när hon går ut ur alternativspåret. Ledningen. Funktionärerna snabbt fram emot spets då. Yeah.
Brangenfelt från motorklubben Ramunder, Robban Engström, Helgesson. Thank you.
Han är i första svängen. Patrik Eriksson från fjärde och sig kvar. Thank you.
Men både han och Kanell viker upp muggen. Attack helt bra på skrivet. De kör ihop och så rullar Kanell! Kanell rullar på Jimmy Andersson. Och hit Rosendal. Inlås på uppe runt 14 poäng. Okay. Det kan vara riktigt bra. Det är väl lite på den bästa starten. Det är väl lite på den bästa starten. Det är väl lite på den bästa starten.
placeringar. Mark då, även han gör mitt om och kommer att ha skyttet. Grattis till segrad tusenlapp, baby! Vi ligger ute på att vara tacksamma så det är på passordet på alla som bara motkommer i en Svärnström, han tar täten. Ridå upp för övriga och Niklas Färn i Svärnström till täten för Peter Blomqvist. Ja, vi har gjort det som händer och mer också.
Från Finnsborgs motorsällskap. Men längre fram så är det på startnummer
Thank you.